Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska, i Sverige och Finland. Vi snackar skriva, böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Olivat pois. Okej, hej och välkomna till Fantastisk podd. Det här är då Finlandsgruppen. Och nu är det så att vi sitter här och är väldigt hungriga. Så vi tänker därför tala om mat. Mm. Om ätande. Vi kommer antagligen att bli ännu hungrigare. Men folk behöver ju äta också i den där textform. För annars blir det lite som i de där scenerna i vissa fantasyböcker med folk som rider på en häst och aldrig byter häst eller ger den vatten. Så de behöver mat. Och det brukar antingen då i fantastisk litteratur vara så att man äter och det är väldigt detaljerat. Eller så lider man brist på mat. Och så äter man gryta. Stuvning. Stuvning, ja just det. Förlåt, jag måste skrika. Stuvning är det. Den gamla rollspelaren skriker. Vi åt massor av stuvning. Ja, hej. Jag heter Mikaela. Hanna och Mikaela Taivassalo. Och jag står väl för det här inte äta svälten här. Just det. Och jag glömde säga vad jag heter. Jag är Mia Frank. Och jag heter Jenny Wik. Och jag heter Maria Turchaninov och i mina böcker äter de hela tiden. Just det. Jag hade en scen i det där Mara Minne som jag kommer ihåg att jag ägnade ganska mycket tid åt. För det var rätt kul att göra den grejen. För det handlar om ett lite slafsigt ätande. Det vill säga, och det handlar just om det här att en sitter och äter och en annan får sitta och titta på. Och då hur man ser hur det rinner det här flotte längs skägget för det äts då någon slags kött. För kött är bra och rinnande och slafsigt. Och jag funderar en hel del på just mat därför att tiden höll jag det där en kurs då om vampyrer och just den här scenen så inspirerades faktiskt från den kurs jag höll. Där det då med vampyrer till exempel ju rätt mycket handlar om att det där i vampyrens början då när det började skrivas om det så var en poäng just vampyrens ätande, det vill säga att vampyren åt så som man inte skulle göra, det vill säga just ganska mycket för mycket och slafsigt medan idealet var det här medelklassens eller borgarnas då strukturerade ätade med vissa klockslag och så vidare men det där sen har man då det där överdrivna ätande i vampyren och framförallt tillagad mat ja. Och inte direkt rakt ur kroppen ur en levande kropp säger Mikaela som har varit lite inne på den linjen, vampyrlinjen där det också handlar om att inte äta ganska mycket. Just det här med att det inte finns något mellanläge endera så äter man våldsamt i ett frossande ett karnevalistiskt i ordets rätta bemärkelse frossande eller så suktar man efter att kanske äta. Det handlar ju om längtan och begär också samtidigt men det handlar också om tycker jag alltså så här, till och med om en ja, det låter så precis men någon sorts ätstörning alltså jag kan känna igen eller mitt ätstörnings jag i mitt inre kan känna igen det här med att ha nu har vi också en liten en här som är medpoddare som är rätt hungrig tror jag också den nej inte just nu nej inte efter att visa i alla fall. No ja, men i alla fall att det handlar också om att inte äta, att vara hungrig. Och min roman är ju svulten. Det är sant. Inte undra på att vi tar om det. Det är precis liksom vad det handlar om. Ja. Bra titel.
Men just det där med begär som du talar om, så det är faktiskt en ganska stark poäng. Det finns, alltså jag hade då i tiden när jag skrev min doktorsavhandling, så hade jag en den där handledare som det där pysslar ganska mycket med just att fundera på maten i barn- och ungdomslitteratur, i synnerhet i barnlitteratur. Där då en poäng, och nu kommer jag och det där säkert göra den henne inte det minsta rättvisa, men en poäng är i alla fall med maten i det där, just i synnerhet då till exempel barnlitteratur, att den fungerar som motsvarigheten till vad sex och sexualitet blir för vuxna läsare. Och om man då tänker på hur den jämförelsen görs, det vill säga just du har svält, återhållsamhet då, sexuellt, och sen då det överdrivna, det vill säga någon som ligger runt, är lite mer konkret än hon någonsin var då, den handlade. Det promiskuösa. Ja, och så har du, jag menar, du kan använda mat som straff, det vill säga att få äta eller att inte få äta och så vidare. Så det finns en ganska stark poäng med mat som någonting annat, som någonting mytiskt och mystiskt. Som metafor också. För... Ja. Mm. Och det är någonting som finns alltså jättemycket i barnlitteraturen. Och jag reagerar just nu när vi spelar in det här, så går julkalendrarna på tv. Och det där i den julkalendern som går här i den finlandssvenska barnprogrammet, så fanns just den scenen när barnen får äta hur mycket godis som helst. Just det här frossandet och Pippi-klassiken. Exakt, och det är liksom ett ständigt återkommande tema. Jag inser att nu hade jag lite det också i min första roman, som var den som är för mest för barn. Så var det klättkalas och annat. Ja. Liksom. Jag det är nästan lite publikfrieri när jag tänker efter. Faktiskt. Jag känner igen det där. Jag kan också, alltså nu när du säger just det där med sätt att skriva om så där, begär. Jag har ju också skrivit just en bok som är mera för en yngre läsare. Eller jag brukar själv säga att man måste vara så här, kanske över 9-10 års ålder eller något sånt, för att få så mycket som möjligt ut av den. Och där insåg jag ju sen vid något skede att jag hade gjort precis så som jag har tänkt. Liksom att, eller vad jag har själv läst i barnlitteratur. Att just med maten så visar man liksom om någonting är tryggt eller nytt eller främmande eller säkert eller ja, att är det hemma eller är det borta och så här, och min figur sitter och äter smörgåsar förstås hela tiden när hon är hemma, alltså jag insåg sen att det är en sån barnboksklisché nästan, men sen tänkte jag att men det får nog vara kvar, för att det liksom det är någonting, det är liksom, jag tänkte på min egen barndom, man satt och lagade smörgåsar åt sig själv och sen hade man så vissa favoriter och, men det är liksom det här tråkiga, trygga på något vis, det som symboliserar det här oföränderliga och lite så här det gråa, trötta på något vis samtidigt, medan förstås sen när hon då är ute på äventyr, den här figuren, så får hon smaka på ny mat eller nya sorters maträtter, men jag har inte skrivit särskilt mycket om mat, utan det är ganska förbigående och så här, jag har inte varit så uppmärksam kanske på det då när jag har skrivit. Ja, men grejen är ju just något av det du säger, det vill säga att maten är ganska långt en rituell handling. Ja. Det vill säga du ska socialiseras in, ja, men om du kommer till en främmande värld, så ska du socialiseras in i den. Och om man då jämför det som händer i barnlitteraturen, ni får ta det där med begäret och maten. Men det där, det handlar ju också om att de på något vis ska bli fullvärdiga medborgare, ja, genom att då äta och äta maten på rätt tider och äta rätt sorts mat och så vidare. Någonting som ju också funkar bra i verkligheten. Men du nämnde också Jenny någonting som jag tyckte var bra, just mat som symboliskt. Alltså just att det, du kan signalera så mycket just liksom den tråkiga vardagen med smörgåsarna. Eller trygghet. Eller tryggheten. Ja. Du kan signalera väldigt snabbt med vad folk äter, vad det är för situation, vad det är för samhällsklass, vad det är för känsla. Liksom. Det är ett väldigt tacksamt redskap. Mm. Och väldigt mycket värd. Ja. Det som jag tänkte nu när du sa det där, att det här rituella är ju väldigt typiskt också, det här att man äter någonting i den nya främmande världen, och då blir man på sätt och vis del av den också. Alltså det finns ju många så här sätt, att det är liksom ett magiskt sätt att
förflytta sig någonstans också. Och det här att om du äter i älvornas rike så ja. Kommer du inte, alltså då blir du en del av det. Det är en sagotrop eller vad man ska kalla det. Och på tal om dem så kommer jag omedelbart att tänka på Evil Ted's Special Cookies i Buffy the Vampire Slayer. Som jag tycker är sådär, det är den maträtt jag gärna skulle smaka på. Jag skulle ju säga, finns det någon mat i fantasy-litteratur eller i filmer eller något sånt som har blivit minnesvärd för er? Så du nämnde nu Mia genast. Bland annat då, men jag menar, nu är man ju alltid lite sugen de gånger då har läst eller tittat på Kalle och chokladfabriken. Så blir man ju sugen på choklad i mängd. Och jag tror jag skulle ha stannat tidigt skede där. Drunkna i den där floden där. Ja. Men man blir ju också hungrig av att läsa andras beskrivningar om mat. Jag tänker just på alla dina Maria beskrivningar om mat. Jag vet inte, man blir inte så hungrig i svulten. Aha, man blir inte. Man får inte så lust att rycka tag i någon krage och hugga i tänderna. Men lite kanske, men mera hungrig nog i Marias. Alltså all min mat kommer, alltså jag kommer, det var ju inte fantastik eller fantasy, men när jag läste 5 böckerna som barn så måste man äta hela tiden. Hela tiden skinksmörgåsar och ägg och matsäck och gå till någon bondgård och ringa på och köpa lite. Färska ägg. Exakt allt det här. Så det är klart att sånt kommer in när jag skriver. Men också att jag använder nog jättemycket den här maten i mina böcker för att dels för att försöka få in alla sinnen i texten. Att göra den så konkret och påtaglig som möjligt. Och sen just för att jag genom maten kan både signalera det andra, att nu är vi i en annan värld. Här äter man annorlunda, saker har andra namn. Läsaren kanske inte riktigt kan sätta sig in i vad det är eller hur det smakar. Men också skapa, liksom, då jag vill skapa känslan av igenkänning. Att man äter gröt, men nu vet vi alla liksom vad det är och hur det görs. Och det signalerar fattigdom eventuellt och det signalerar vardag och det signalerar många saker. Men också någonting som är väldigt konkret och lätt att känna igen sig i. Så att man kan använda det liksom åt båda håll. Mikael? Jag ska bara fylla i det där att det är ju enormt viktigt just det här med sinnlighet. Att man använder också smaksinne. Och att man gör texten fysisk. Till exempel genom att låta människor äta. Låta oss uppleva någonting också med smak. Sinne. Och sen det här med kultur, alltså eftersom jag bygger upp kulturer och andra kulturer så kan man säga väldigt mycket om en kultur också med vad de äter, hur de äter, vad är viktigt, vad är heligt, vad är tabu, vad får man inte äta. Allt sånt liksom, bara genom maten så kan jag säga jättemycket om de här människorna. Och säger du förstås, det säger ju mycket om miljön också, att om du har varit en skog så kanske du jagar eller äter blad eller något så här, eller svampar, eller om du bor vid havet så äter man fisk och så här. Eller jag tänker på Anna Ché, min bok som har ett nomadfolk och liksom hur det ändå, vad de äter och vad de livnär sig på kan säga jättemycket om deras levnadsmiljö och levnadsvillkor. Ja, man kan ju säga väldigt mycket också via maten, så att det kan vara väldigt bra att vara ganska noga med liksom att hur man kan ju bygga upp kulturen med hjälp av den till och med väldigt långt så där att nu hyllar vi den heliga musslan så att ja, jag vet inte om jag sa så där. Men just den heliga musslan det bara kom. Men Mia, du hade någonting att säga för att jag avbröt dig. Ja, men det har jag glömt nu så. Mikaela. Ja, alltså jag tänkte att vi skulle tala lite om bristen på mat, eller det vill jag ju tala om för att det som jag skriver är ju inte om mat, utan det är alltid om eller närmare bristen på mat, då dels den här vampyren, och sen började jag tänka på min senaste text nu inför det här, så började jag tänka att vad har jag skrivit då i de böckerna som är mera, eller de texter som är mera fantasy av texten jag skrivit. Och den senaste är en novell som funderar som kom ut nu i år, så som dessutom som man ska komma ihåg titeln på, den heter Dagens Valnar, och så började jag fundera att det finns en mat där, för att man är inomhus, man är i ett rum, man är i ett kök, så det måste ju finnas mat. Och så inser jag att den mat som finns är
potatis och vatten. Alltså potatisvälling gjort på vatten. Det låter jättegott. Det, ja, och det är det enda som finns där. Men det handlar ju också om, just saker som inte finns. Saker som slutar finnas. Och hunger. Ja, jag tänker ju också när du talar just om brist så finns det ju också den här äckelkänslan. Alltså att man kan också, det måste inte alltid vara trevligt med mat, utan det kan vara ganska ofta chockerande eller hemskt. Eller, maskar i. Ja, jag vet inte varför jag fick, när ni frågade om det här med minnen så kom jag att tänka på en film istället för en bok tyvärr. Men just den här scenen när Indiana Jones ska äta mat i den här Temple of Doom och så får han så här ögonsoppa och maskar. Och det, är liksom, det är ju också en sån här, på något vis en sån här klassisk grej. Att man kommer till en sån här främmande kultur och då, deras mat är helt hemsk. Liksom. Ja, ögonsoppa finns också i Buffy, vill jag nämna. Ja, okej. Okay. Jag har någonting liknande faktiskt också i Underfors där trollen förvränger synen på dem som äter, så att det som liksom egentligen är just maskar och slem och sånt ser ut som de som äter tror att det är gott, på sen en person är inte förtrollad så som trollen tror, utan måste låtsas att han då tycker att det han äter är gott och fantastiskt, fast han då ser vad det är på riktigt. Det var hemskt roligt att skriva, jag blev lite äcklad själv, men då tror jag också att liksom använde mig av, när jag var barn så tyckte jag i allmänhet att mat var ganska äckligt, det mesta mat, jag var väldigt så här en besvärlig ätare som barn, så då kunde jag gå tillbaka till det här hur jag tyckte att allt var äckligt liksom, och dra fram det. Den här överkänsligheten. Ja. Hur man då ändå måste tvinga i sig den där maten som man tyckte att var så äcklig. Men nu drog vi bort det här från det här brist. Överförd brist. Nej, men det här är ju också en brist, alltså mat som inte vad man tror att det ska vara, och mat som på något sätt blir, det här är ju också mat som blir hot. Någonting som förvandlas till någonting annat, någonting som kanske förgiftar dig och inte gör att du blir mätt, utan du dör istället. Ja. Alltså just det med förgiftad, alltså jag har då till exempel använt mig kanske lite mindre av mat, det finns nog ätande, men det som jag funderar mer på var en dryck som då heter spilkum, och som egentligen då som namn så beskriver det själva skålen man dricker ur. Men jag gjorde det då till själva, det vill säga att skålen hade också fått ge namn åt drycken. Som då handlar om att det du dricker gör dig lite konstig. Mm. Lite sådär, hur ska vi nu säga, drogartat konstig. Mm. Så ät- och dryckesmagi. Ja, det vill säga så att du ser lite annorlunda på världen. Ja. Droger helt enkelt. Ja, ja, vi säger nu det då. Eller som alkohol. Ja, grejen var ju den att när jag skulle skriva om det så det där, så läste jag då på lite om just droger. För att det var ju lite den effekt jag ville ha, men det är inte liksom då direkt drog, för den är inte på det viset beroendeframkallande heller. Mm. Jag nu vill jag då också lägga till att ni ska inte använda droger. Ja, alltså Jenny här nu som pratar, att jag faktiskt nu när ni började tala om droger, så det var det här, en sån här tanke som jag hade när jag började skriva, var att jag ville att det skulle finnas substanser i den här fantasivärlden som är liksom sån här att man måste ha, alltså att vissa blir beroende av dem på olika sätt. Jag kallar dem så här mineraler och så här, men att de används till en massa olika saker där, och det var just att det var liksom, det var ju ett sätt att skapa konflikter förstås, alltså att det finns någonting som det finns brist på, eller det finns någonting som är väldigt åtråvärt, och det här det kan ju också dras till mat, det här att man liksom förstås har en viss makt om man, eller man visar ju också upp makt om man har mycket mat och så här. Och det här med den här droggrejen, så vill jag ju förstås då liksom dra sådana paralleller till sådana som vi har i vårt samhälle, som är helt sådär accepterade men som ändå är på ett sätt liksom påverkar oss. Och med mat så är det ju lite sådär, vad ska vi säga, att man kan ju inte liksom säga att man är beroende av mat, fast man ju är det. Att det, liksom, det är ju absurt, för att det är så nödvändigt på något vis. Att, ja, att det blir en grund för det. Ja, att, men sen samtidigt så är det ju liksom ett sånt beroende som man kan använda också som en sån här
sån här drivkraft liksom i det där samhället eller i storyn eller någonting. Att man måste nu få tag på det här, för annars händer hemskheter eller förtvinas figurerna eller något sånt. Ni har både Mikaela och Maria vill säga någonting. Mikaela börjar vinna. Jag vann. Vad ska jag säga nu då? Ja, nej, men jag tänkte att det här är ju vampirism, alltså det ätande är ju nästan närmare ett beroende. Beter sig mer som ett beroende, eller åtminstone lika mycket som ett beroende som ett ätande. Just för att det finns den där desperationen där som oftast kanske inte är... Vi har våra smörgåsar, vi har den där vardagliga, vardagliga ätandet and the stew. Ja. Men sen kommer då vampyren och har sitt blod, och det handlar mer om jakten och desperationen. Som är ju både begär men också beroende och begär. Och att det är omoraliskt att skaffa det. Ja, och precis. Ja. Och är någonting som ställer dig utanför ett samhälle och gör att du inte hör till bourgeoisen som sitter med silver. Besticken som Mia var inne på här. Men nu. Men jag tänkte bara på det just med hunger och det där, och att jag gav huvudpersonen i Maresi först liksom en bakgrund där hon har upplevt svält och hungersnöd. Så att hon har en slags en evig hunger som hon bär med sig, trots att hon får mat nu tillräckligt, så är hon väldigt liksom medveten om det hela tiden och tänker mycket på mat och har kanske svårt att någonsin uppleva att hon blir riktigt tillfredsställd och mätt. Men sen kunde jag via den vägen hitta liksom via hennes hunger efter mat, så hittade jag också sen medan jag skrev en annan, hennes hunger efter kunskap, så jag kunde liksom spegla det sen på ett annat sätt och hitta någonting annat som hon suktar efter nästan ännu mer då, och hela raden känner att hon får tillräckligt av. Men det stöder ju varandra. Så exakt. Men just genom att jag tror att en av orsakerna att jag också skriver mycket om mat, om tillredning av mat och smaker och vad som är ätligt och vad som inte är ätligt, det är också ett sätt för mig absolut att göra den där världen konkret. Som jag skriver om, och göra mina personer väldigt konkreta för mig. Och sen kan jag då hitta saker som speglas som den här andra hungern. En annan orsak till varför vi så ofta möter mat i texten är ju det att vi författare sitter där hemma ensamma på våra kammare, och sen skriver vi och skriver och skriver, och till sist blir vi jättehungriga eller börjar tänka på mat, ser fram emot den där pausen när man får mat. Är det inte lunch snart? Är det inte lunch snart? Och sen blir det lite en bondgård och lite smörgås och en helstekt oxe. Så drömmer man om George R. R. Martins många måltider eller Tolkiens 200 sidors frukost. Nej, bara en bit lembas. Men 11 seas, what about 11 seas? What about 11 seas? Second breakfast. Och Alice i Underlandet har ju också. Ja, det, och där är det förbjuden. Ät mig, men ät ändå inte. Ja. Bra. Jag tror att vi har sagt nu allt och måste gå och äta. Nej, nu tar vi lunch. Du har lyssnat på Fantastisk podd. Om du trivdes i vårt fantastiska poddsällskap och vill ha mer, så hittar du äldre poddar och information om oss som deltar på vår hemsida under fantastiskpodd.se och på vår Facebook-sida Fantastisk podd. Har du frågor eller förslag på vad du tycker att vi ska tala om, hör gärna av dig antingen på Facebook eller via kommentarer på hemsidan. Vi hörs!